Det här är den mest förbluffande stunning viewen jag har sett i mitt liv typ. 2. Välkommen till motovlogg nummer 2. Det här kommer vara lite mer first person view som ni ser. Och ja, kanske blir lite montage för jag har inte så mycket att snacka om. Men det är mycket vackra kurvor. Och i slutet av videon så får ni se vart jag kommer. Och sätter mitt märke på det stället. Yeah. Och jag säger det nu, vill ni hyra den här motorcykeln så hyr ni den av en snubbe som heter Paul på en sida som heter Rider Share. Ni ser här uppe hur man gör. Okej, nu kör vi. Yeah, I know where you are, where you've gone. And I know that it's cold and it's hurting my soul, but I carry you home. And how far have you gone? I've gone far on my own. I looked after my son, and I will always be here. You don't worry, have to worry no more. Yeah, this I know, where you are, where you've gone. And I know that it's cold and it's hurting my soul, but I carry you home. True, cannot believe it's true. It's all true, just a hope, believe, and we love you. It's cool, sitting on alone on the road. That makes sense, we follow your steps, yeah. Looking in the mirror, cannot believe what she can even explain. She hate that face, so disgrace. Don't be afraid, afraid. Yeah, this I know, where you are, where you've gone. And I know that it's cold and it's hurting my soul, but I carry you home. She had nobody to talk to. I grew till she come to her life. Maybe this is their right. I must trust people like him. He always see you if you turn the light. He does, yeah. Trust me, my friend. Yeah, this I know, where you are, where you've gone. And I know that it's cold and it's hurt. Vi kör lite här. Wow. Det här klistermärket. Jag måste sätta mig igen, men jag kan inte andas. Det här klistermärket till mina vänner Brianna and Ronnie. Så jag lägger till ett klistermärke då. För att igår ska jag typ i min ficka när jag var på brandstationen. Så fick jag massa klistermärken. Det ska vi se. Och jag var på Station 7 Squad. Så jag tänker att vi sätter upp ett. Squad Heavy Rescue. Det här blir bra. Den här under Ronnie och Briannas. Win! Okej, hörni. Och så byter vi till mobilen om 3, 2, 1. Ja, nu är vi framme i Two Wheels of Success. Tror jag det heter. Kan inte uttala det. Jag kommer skriva ner i beskrivningen om ni vill åka hit. Och vill ni hyra den här motorcykeln på er resa till Atlanta, som är starkt rekommenderat. Ni såg ju vägarna hur de ser ut. Så hyrde jag någon snubbe som heter Paul på en sida som heter Rider Share. Ni ser här hur man gör. Jag lägger in en video just nu. Under tiden, medan jag säger det, eller visar det. Under tiden, medan jag visar det, ska jag bara säga att kom ihåg nu, ha kul. Ni kör ju faktiskt motorcykel. Kolla. Mitt klistermärke, Ronnie Brianna, mitt klistermärke. Yeah. Peace. Yeah, this I know.